Hej och välkommen tillbaka till Gas Station Simulator. Vi ska redan fortsätta. Jag tyckte att jag hade något... Jag tror att jag kan ha... saker vid den här stället. Liksom... Vem stängde dörren? Var det en banshee? Inte vet jag. Ska du tycka... en person till garage, goddagens. Du ser lite... Vill du ha tvätteri? Goddagens. Vad får det vara? Vad skulle vill du att vi ska det där kolla på? 3, 2, 1... Go. Okej, vad är det? Aha, julesöndag. No, inga problem. Vi tar ett jul härifrån. Och så börjar vi fixa upp den här. Vi tar bort de här skruvarna. Det är vi bort hela hjulet. Det är ju sabbat och dåligt. Så sätter vi till en ny. Boop. Och så skruvar vi fast allting. Varsågod. Varsågod. Ah, så den automatiskt lagar när saker är färdiga. Jag visste inte. Nice. Goddagens. Jag skulle vilja på riktigt ha en customer, men jag vet inte. Varsågod. Vill du köpa någonting? Kan jag restocka saker? F to pick up. No products. Oh! Så. No products. Popularity level är... Okej. Okay. Vi gick upp i level. Nice. Jag vet inte vad det betyder, men okej. Okay. Jag fick en dust bowl. Sak. Hej! Välkommen till Twilights gasstation. Ska vi resätta dig? Ska vi ta en garbage delivery? Det är inte så... Vi ska kunna smoppa och sopa lite här. Moppa, det kallas inte moppa, det är mer att sopa upp. Men det kommer med så sandiga saker hit så... Det är ju bara trött på det. Nej, du kommer med mig, tack. Det är lite glitchat. Förra episoden så gick allting helt åt fanders. Nu är det också lite... Goddagens. Vad får det vara? En cola. En cola. Som... Jag ber om ursäkt. Förlåt mig. Jag försöker mitt bästa på riktigt, liksom. Och det här är kruka. Vi ska kunna sätta den där. Där. Jag sa där. Nej, inte. Kan vi köpa andra produkter? Hur mycket har vi? 502. Oh, vi kan fast köpa vad vi vill. Decorations. Nej, tack. Ursäkta mig? Hallå? Okej. Okay. Son of Paprika... Såna. Order up. Hej. Förlåt mig. Customer to fuel. Jag kommer just. Låt mig ta den här kunden först. Just det. Top of the line. Goddagens. Hur mycket får det vara? Gå lite. Ja, det är jag. Jag är en livsräddare. Men ja. Okej, ingen är här. Det finns lite sop. No products. No products, okej. Bra, du kastar saker i sopen. Det är en bra sak. Complete intelligence to be able to upgrade the gas station. Car fueled 4 av 11, shop customer served 6 av 25, repair cars 2 av 5. Nice. Ja, du går dit, okej. Hej, goddagens. Jag är ännu ensam i det här stället. Gå tillbaka. 8.25. Detsamma. Ha en bra dag. Välkommen åter. Tack, tack. Detsamma. Välkommen åter. Goddagens. Hur mycket vill ni ha? 58.95. Ja, tack så jättefint.
Okej, fuel station and low, vad roligt. Så, här är lite snacks till er. Lite mycket snacks att vara sant. Och lite konstigt att vara på en sån där shelf, men... Ursäkta mig. Nej, tack. Jag behöver inte sådana. Jag behöver inte sådana. Liksom... Kontorsbord och saker. En flygande lampa. Ghosts! Åh, en trashen är full. Vad roligt. Hör du? Ta den här och för den dit. Sen kan vi kunna ta en garbage collector. För det börjar bli lite fullt. Goddagens, goddagens. Välkommen till Twilight fina gasstation. Vad får du vara lov att vara? Popcorn, popcorn. Ah, this kind party. Vad roligt. Hejsan, officer. Vad får du vara idag? Har ni fått något bra... Pass några människor eller? That'll do. Okej. Ah, ni är båda här. Och hämtar saker, vad roligt. Kan jag få mera saker? Kan jag köpa mera saker liksom? I was worried we'd be stranded. Nah, ni är inte strandade. Men vad är det bra? Aha, god dagens. Så. Du ser bara att det är garage jag kommer. Jag går alltid förbi alla rummen och allting, liksom runt, runt och runt. Vad får du lov att vara? Åh, en sabbad... Okej. Vi kan fixa det, ser det ut som. Boop, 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 och så tar vi bort hjulet. Bort, och sen sätter vi en till hjul. Ny hjul. Jag vet inte om den här julen passar, men det får nu bara vara. Vi har bara en sorts av jul. Vi har inte något superjul. Vad annat? Oh, du är till jul, sabbat. Vad har du åkt i? Några farliga saker? Okej, fine. Då tar vi bort det här julen. En spik, nål, någonting, jaha. Ännu någonting. Oh. Nej, vänta. A mirror is start to fixing. Aha, du behöver en spegel. Och du sa du inte förstörd. Så, där är det. Varsågod. 260, Jesus! Eller jag menar, tack för pengarna. Så ja, okej, förlåt mig. Det finns massor med kunder. God dag. Åh, det är poliser. God dag. Hur mår ni? Får jag ta era order? Dig? Nice. Eller hur? Hur då? Liksom... Beep? Bop? Just det, pretty much. Jul satt du slow. Hur mycket har vi pengar riktigt? Oh, nästan 1000, Jesus! Så vi kan ta en fuel supply på. Ungefär. The order has been reduced to match the available. Okay, fine. Varsågod. Du tar ditt data hit. Oh, hej. Vad vill ni göra? Vill ni ta lite av mina snacks? Don't take it out of context. Jesus Christ, Twilight. Jag måste ha det lugnt. Eller hur? Oh, jag fick en tippa 48 cent. Om jag gör det här snabbt och efficiently så borde det gå bra. Sopa, sopa. Vad gör den där trashen där? Är det någonting som vi måste... Oh, du är nästan full. Oh, nej!